Här har vi allt som behövs för att göra de här torrmätarna. Dels har vi stickor som är i storlek nummer 6. Och sen har vi garn som har rekommenderad stickstorlek 5. Och det går alltid att pröva sig fram. I det här fallet funkar det jättebra att använda en storlek större än vad som var rekommenderat. Det beror lite på hur glest det blir emellan. Så att det inte blir hål i vanten. Man vill gärna att den ska vara lite tät. Sen har vi en sax. Alltid bra att ha en sax. Och sen har vi en nål med ett större nålhuvud så att vi kan trä garnet igenom. Vi kommer använda garnet och sy ihop torrvantarna med. Så när ni har alla de här grejerna så kan vi köra igång. Nu ska vi börja med att lägga upp maskor. Och vi kommer lägga upp 40 stycken på våra stickor 6. Och jag börjar med att göra en ögla. Som jag sen trär på stickan. Sen kommer jag sticka upp så att det blir 40 maskor. Nu då så går jag in med andra stickan igenom maskan som är löglan som ligger på. Tar med mig garn, drar igenom, vrider och lägger på. Så. Jag gör samma sak. In igenom maskan. Plockar med mig garn, drar igenom, vrider och lägger på baklänges. Så här gör jag nu då tills jag har 40 stycken maskor upplagda på stickorna. Och som ni ser, man behöver inte ens dra ut stickan utan det är bara fortsätta. När man har vridit och lagt på den så är det bara plocka upp nästa. Så som sagt. In igenom senaste maskan som är upplagd. Plocka med sig garn. Dra igenom. Vrid och lägg upp baklänges. Och så fortsätter ni. Och ja, vi lägger upp 40 stycken och sen så ska jag visa hur vi gör när vi ska börja sticka. Nu har jag mina 40 maskor upplagda här då. Och då är det dags att börja sticka. Och de här torrvantarna är väldigt enkla att sticka nu då. Så ska jag egentligen bara sticka rätmaskor fram och tillbaka. Och rätmaskor, då går ni in genom maskan, plockar med garnet och dra. In igenom, plocka med, dra. Själva principen här nu är ju då att man bara stickar ett stycke. Det blir ingen fyrkant men en rektangel typ ish. Som ni stickar, som vi sen kommer sy ihop. Så det är väldigt enkelt att göra den här torrvanten då. Och nu om ni känner att 40 maskor på det här blir liksom höjden nu då. För vanten ska ju sitta så här sen. Och känner jag att 40 maskor, det kanske blir lite kort. Som ni ser, nu ser den lite kort ut här. Men jag vet att den blir längre när man stickat en bit. Så även om det ser lite ut i början, sticka först lite så kommer ni sen få en bättre uppfattning av hur lång den blir. Men sen att ni vill ha den ännu längre, då lägger ni upp fler maskor. Eller är den för lång, då lägger ni upp färre maskor. Det är ingen så här jättebestämt exakt hur många maskor ni måste lägga upp. Utan det beror helt enkelt på hur lång ni vill att torrvanten ska vara. Och sen likadant hur bred den ska vara för att gå runt handen. Det beror lite på vems hand det är. Och jag brukar föredra att göra så att den faktiskt blir lite tajt. Så att den sitter. Jag ska visa på den jag redan har gjort färdig här. Det är skönt om den liksom sitter tajt på så att den inte blir slapp och hänger löst. Så när jag stickade så brukar jag lägga den här då runt handen och mäta. Och när det är så att det är, man känner liksom lite när man tycker att det här är lagom för att och dra lite i den stickade biten för att det ska gå runt handen. Så nu ska vi se, har vi snart stickat ett helt varv här. Och det är inga konstigheter här nu när vi gjort klart det här varvet, utan den ska vi inte sticka med oss, den tråden. Så, nu vänder jag bara och stickar på precis samma sätt tillbaka här. Så räta, gå in genom maskan, plocka med,
och dra av. Och så fortsätter jag sticka så här fram och tillbaka tills jag har en bit som är lagom. Och vi har satt, vi hoppar fram tills jag har stickat en bit som är lagom, så ska vi se hur det ser ut. Och sen vi ser hur vi ska sy ihop den. Här ser ni nu hur det ser ut när jag stickar klart det. Och om jag lägger den så här så ser ni att det inte riktigt går hela vägen, utan jag får dra lite. Men då vet jag också att den kommer sitta åt bra här. Det är alltså bara en centimeter eller två tills den går helt runt. Men som sagt vill jag att den ska sitta ordentligt. Så nu då så ska jag maska av. Då när man maskar av så sticker vi fast en rät. Sen stickar vi en rät igen. Sen tar vi den första vi stickade och drar över den andra. Sen stickar vi nästa. Och så drar vi över. Sen tänka på att inte göra så att det blir för hårt och inte för löst. Utan lagom. Och det får man pröva sig fram lite till. Så nu då så bara gör ni så här hela vägen tills ni har maskat av alla. Så ska jag visa hur vi ska göra sen. Nu har jag maskat av allt här då. Så det är bara sista ugglan kvar. Då kan vi dra igenom. Och jag drar så att det blir en liten bit tråd och sy med. För jag tycker det är smidigt. Slipper man fästa i två ändar sen. Klipper av. Och drar igenom hela på det sista. Stickorna kan vi lägga undan nu. Och nu då så ska vi sy ihop det. Och vi ska sy ihop den här sidan vi maskat av med den sidan vi la upp. Och jag har ju redan sytt ihop den här. Så nu ska jag försöka matcha in så jag syr så att de blir likadana då. Så att jag lämnar ett lika stort hål. Och att jag försöker göra att det blir lika mycket ovanför tummen på båda. Jag börjar och sy den långa delen som ska sys ihop under tummen. Då tar jag min nål. Och sen går jag ner här. Ska vi se. Ner under maskan som jag gjorde. Då var det sista. Sen försöker jag sy så att det blir jämnt här nu då. Så att det kommer se likadant ut hela vägen. Så jag går in under den. Sen har jag som, så det blir som mellanrum. Mellan varven här. Så här emellan försöker jag sy igenom hela vägen då. Och så syr jag tillbaka. Och här kan man göra lite själv hur man känner att man vill sy. Men jag syr fram och tillbaka så här. Och då försöker jag hitta så att jag syr in på samma ställe här vid. Så jag syr i det mellanrummet som blir mellan varven. Så in igenom. Sen syr jag fram och tillbaka. Som sagt, det är bara att sy ihop det så som ni själva känner att det blir bra. Vi ser hur långt jag ska sy innan jag slutar. Lägger jag lite så här så får jag på ett ungefär, så dit kör jag. Sen får jag fästa tråden. Det är väldigt smidigt och göra torrvanta så här. Just det, något mer ni ska tänka på när ni syr ihop det är att kolla så att det ligger jämnt här, så att man inte sitter ihop det och så ligger det så. Och sen så långt ifrån med den i andra änden, utan att man försöker sträcka ut så att det ligger och blir jämnt fördelat.
Vi ser, nu är det nog snart dags att fästa tråden här. För det känns som jag börjar närma mig där jag vill att tummen ska vara. Vi ska se här igen. Ja, vi kör en gång till fram och tillbaka. Sen känns det lagom. Och nu när jag fäster tråden så syr jag tillbaka lite här med så att det blir ordentligt, så det inte blir en jätteglipa här sen. Sen tar jag bara och syr igenom lite försiktigt här igenom några maskor. Och försöker så att det inte går igenom på andra sidan, utan syr på de som syns på denna sidan. Så att man slipper se sömmen på utsidan sen av vanten. Så, lyfter jag av den änden. Så, kanske den här lilla stumpen som vi hade här räcker. Annars är det bara att ta en ny garnbit och sy ihop med. Kör så långt det här går i alla fall. Och då gör jag likadant här nu, att jag syr på samma ställe som jag sydde det andra. Så att det blir i mellanrummet mellan varven. Det kan nog faktiskt gå att det räcker. Det är som det inte är så långt jag ska sy här. Det känns lagom här nu. Ja, men det känns som att det blir bra så. Då ser jag tillbaka in här en gång. Och sen fäster jag tråden. Så. Och så klipper vi av det. Och nu då får vi vända ut och in på den, så att vi slipper ha den sömmen tydlig. Sådär! Och nu är det bara, när ni är ute i första, så bara påbörja och göra er andra som ni får i ett par torgvantar.